vad det var skönt. Åh, vad det var skönt. Oj, oj, oj. Åh, riktigt skönt. Och så här kommer det låsa. Jag har inte fått ström på mig där. Kom här lite närmare, mus. Jag skit i den hästen här. Kom. Nelly. Nelly. Ja, det är du rädda för. Det är mitt mer rädda nu för den. Åh, oh, ja. Ja, det blir bra.